Förberedde du en gång till? Ja, det är stor skillnad på det landet du kommer till. Jag vill ge dig festen för 100 kronor om året. Och drängen följer med. Det är där ni ska bo. Styrka kvar. Jag hade ju hoppats när vi flyttade hit att det skulle kunna bli lite pengar ut. Vi kunde få kaffe på sängen på söndag morgonen. Vi går flytta samfär. Men den ligger bara där ute och väntar på oss. Hela jävla världen du Pelle. Så ger vi oss ut och erövrar den.